Hej allihopa! Det har varit jättelänge sedan jag gjort ett video. Det har varit 1 eller 2 år tror jag. Och jag tror många av er visste inte att idag är faktiskt min födelsedag. Så vi ska skära upp den här tårtan. Jag ska önska mig någonting. Och sen ska vi öppna den här present. Ja, och vi kommer göra det. Så först kommer vi skära tårtan. Först ska jag önska mig någonting. Ja, det var jättebra tårta. Det var jättebra. Och som ni såg, jag hade några fina ballonger här. Och här är min present. Ja, så vi kommer att öppna den nu. Jag tror ni det kommer att bli. Vad fin va? Pressidan. Vänta. Ja. Det är jättemycket ljud. Den här skateboarden är jättefin. Och jag tänker göra en serie på hur jag lär mig att använda det här på YouTube sen. Kanske när det inte är så mycket snö ute. Ja, då kommer vi göra det. Först kommer jag öppna allt det här. Vänta. Jag tror jag behöver en sax. Jag kanske jag kan dra en sån här. Så. Jag har bort det här. Hur får jag bort den här? Och vi tar bort det sen i alla fall. Det var en jättebra present. Jag exporterade faktiskt en skateboard och jag fick den. Och snart kommer jag göra en serie om hur jag typ som lär och tränar mig på skateboarden. Så häng med tills det. Hej då!